heter Johanna Berg. Jag jobbar då på Nationellt sekretariat för digitalisering, digitalt bevarande och digitalt tillgängliggörande av kulturarvet. Och det är mycket fler stavelser jag räknade. Tror ni bara 20 typ och vi är 32 eller något sånt där. Och jag brukar alltid visa en lokal bild när jag börjar presentera. Känner ni igen var det här är någonstans? Alla som bor i Göteborg känner igen det. Det är Kungsportsplatsen. Den liksom kändaste märket på Kungsportsplatsen befinner sig lite högre om den här bilden. För där står Kopparmärra. Och det här är 1948 tror jag. Som någon är ute och cyklar. Digisam är ju en tidsbegränsad verksamhet. Och en del av er sitter och undrar nu vad som ska hända när vår tidsbegränsning har löpt ut. Digisam är ju tillsatt som en, inte ett projekt, inte en utredning, utan en tidsbegränsad verksamhet av regeringen Reinfeldt. Och arbetet skulle löpa då 2011 till och med 2015. Och ni undrar vad som ska hända sen. Och det är ju vi också. För det vet man ju inte liksom. Man går in i ett nytt år så här och man hoppas att det ska bli något jättebra. Och så firar man det som man har gjort liksom och så tänker man men och nu kommer allt att bli fantastiskt på nyåret så här. Då blir vi en jätteorkester. Och så är det ju när man initierar något sånt här som en tidsbegränsad verksamhet också. Men alla sitter där och är förväntansfulla. Och då är man ju beroende av dirigenten liksom som kommer in och säger det här ska ni spela, så här ska det vara. Och då hade vi ju en dirigent som heter Lena Liljeroth förut och nu har vi en ny dirigent som ni fick träffa i morse. Så vi får väl se vad hon kommer med helt enkelt. Men den här förra dirigenten som vi hade då kom med ett partitur som såg ut så här ungefär. Och det är lite svårläst, så jag har highlightat några saker som tänkte det skulle bli lite enklare, men det kanske bara försvårade ytterligare. Digisams uppdrag är väldigt omfattande och inte helt kristallklart i alla delar, kan vi säga. Vi ska lösa många problem som gäller hela sektorn och så ska vi göra vissa saker i synnerhet för de här 24 nationella myndigheterna som vi jobbar direkt med. Det har vi ju försökt göra då så gott vi kan. Liksom. Men vi måste ju följa uppdraget så att en del saker som ni och andra drömmer om och önskar er ger inte uppdraget utrymme för. Sorry. Vi har skrivit en del rapporter. De två första finns att hämta på vår webbplats. Och är ett slags nulägesbeskrivningar, omvärldsanalys, lite presentation av vad som är state of the art just nu när det gäller bevarande och infrastrukturlösningar. Och den tredje som ännu inte finns att hämta på vår webbplats, men snart, är en sammanställning av underlag som vi begärde in från de här 24 myndigheterna som alla har fått i uppdrag att skriva en intern plan för sitt arbete med digitalisering, digitalt tillgängliggörande och bevarande. Senast i år. Och vi kallade en grupp som tog fram en ram kan man säga för vilka frågor som behöver belysas i ett sådant dokument. Och sen så begärde vi in underlag från alla myndigheterna förra våren. Och den här rapporten sammanställer då dels vad underlaget visar rent faktiskt. Så här, hur många årsverken på de olika institutionerna är vikta för digitalt arbete. Av hur många årsverken totalt. Har man en separat plan för digitalt födda material? Har man en strategi för bevarande? Och så. Och sen tecknar rapporten också en del centrala frågor där man måste bestämma sig för. Så här har vi ett problem verkar det som med utgångspunkt i underlagen. Hur vill vi hantera det? Vill vi gå ditåt eller ditåt? Tycker vi att det här är en bra lösning eller ska man göra på något annat sätt? Och sen finns det vissa punkter där vi menar att de där vägvalen redan är gjorda genom den här. Som är ett dokument som vi har tagit fram till stöd för myndigheterna. Det fanns en hel trave där vid dörren men den är redan slut så ni måste ha stoppat på er de här. Det finns flera och de går att hämta på vår webbplats också.
Det är 14 principer som ska vara vägledande för arbetet med digitalt kulturarv. Och de är ganska bra faktiskt. Digisam styrgrupp har ställt sig bakom de här. Och de bör gå att implementera i vilken verksamhet som helst. Man behöver inte liksom ha, man behöver inte vara statlig eller ha några speciella andra förutsättningar. Det kan funka på en väldigt liten och fattig organisation ifall det finns någon sån. Kan funka på en jättestor. Det är bara att köra. Vi har också jobbat en del med upphovsrättsfrågor och tagit fram en vägledning om upphovsrätt och närliggande lagstiftning. Som Katarina Ekdahl som jobbar hos oss har utarbetat och i dialog med företrädare för sektorn. Som till exempel Stefan Högberg som sitter här i mitten. Och med stöd också av jurister på de myndigheter som har egna jurister. Vi sitter nu i en direkt förhandling med bildupphovsrätt i Sverige som vi hoppas ska leda till att det blir enklare att tillgängliggöra bildmaterial med stöd av någonting som heter en avtalslicens med utvidgad verkan. Men det är som sagt en förhandling och då måste man ju komma överens och vi är inte riktigt överens ännu. Men vi hoppas på det. Vi har också blivit kontaktade av Alice som administrerar litterära rättigheter. Och som också vill komma överens med oss. Så att det finns ett intresse på rättighetssidan liksom, för att hitta positiva lösningar. Och det är väldigt välkommet. Men vägledningen om upphovsrätt ligger på webbsidan och är också bara att använda. Det är ganska matnyttig så här med checklistor för olika saker. Och går inte bara genom upphovsrätt utan även en del lite PUL och lite offentlighetsprincipen och sånt där. Sen har vi samarbetat med Riksantikvarieämbetet kring att översätta Spektrum till svenska. Och det här rör mest museer, för Spektrum är ett standarddokument för hur man dokumenterar hanteringen av museiföremål. Den är utarbetad av Collections Trust i England med början för typ 20 år sedan. Och sen har den reviderats, uppgraderats och översatts till flera språk och använts i många länder. Och kan nu snart även lanseras i Sverige och bli implementerad på både stora och små institutioner här. Och så står det checklistor och det är en enklare typ av dokument som vi har börjat publicera. Det finns bara några stycken checklistor på webbsidan ännu, men det kommer att komma fler. Det finns ett stöd för prioritering av material till digitalisering och ett dokument som ska hjälpa er att förbereda material för batchuppladdningar till Wikimedia som vi har gjort tillsammans med Wikimedia då. André Costa som sitter längst där bak med en fin röd tröja. Ni kan också prata med honom, det är kanske ännu enklare. Och det kommer snart en, tror jag, om persistenta identifierare och vad det egentligen är. Så det är grejer som kan vara till liksom konkret stöd redan idag. Vi har tre grupper som jobbar just nu. AV-material står det först. Där jobbar vi tillsammans med KB, nämligen Göran Konstenius som sitter här i mitten. Därför att AV-materialen har speciella behov och det finns en väldig stress också kring att vi måste ta hand om dem nu för att annars är de borta helt enkelt. Och det kommer att komma en rapport från AV-gruppen till oss i slutet på sommaren. Och så kommer det underlaget också att arbetas in i vår slutrapport. Då. Och i den gruppen ingår Institut för språk och folkminnen, SVT, Filminstitutet, Musikverket och några till. Centrum för näringslivshistoria. Nu glömde jag någon viktig säkert. Och Nationalmuseum. Nationalmuseum också. Digital produktion ska titta på hur vi kan effektivisera själva produktionslinorna. Liksom. Hur kan vi maxa takten i överföringen från analoga original till digitala representationer. Och den gruppen leds av Kajsa Unander, också på KB, i samarbete bland annat med Karin Nilsson på Livrustkammaren, Skoklosterslott och Stiftelsen Hallwylska museet. Och sen har vi en liten strategisk planeringsgrupp som i princip kommer jobba den här veckan. För att nästa vecka kommer vi att få in ett underlag från
den lilla kretsen, och den består av representanter för Riksarkivet, Kungliga biblioteket, Riksantikvarieämbetet och ett nationellt museum. Och de ska hjälpa oss att vässa vilka frågor som är av störst strategisk betydelse för att få till förändring i positiv riktning. Och lägga lite kurs för tonvikten i vår slutrapport, kan man säga. Har ni frågor på det här? Ni är så trötta nu så att ni orkar inte tänka ut några frågor. Yes, Per. Ja, kommer till det. Vi har skrivit ett memorandum of understanding med Vetenskapsrådet. Och Vetenskapsrådet stödjer, eller är huvudman kan man säga, för SUNET som håller den svenska universitetsvärlden med datakapacitet. De har också en omfattande tjänstekatalog för universitet då, som omfattar allt från så här, virtuella mötessystem till datalagring och stor datorkapacitet för att behandla rymddata och sådär. Men de flesta av de nationella museerna är också inkopplade på SUNET, och det betyder att det finns en god möjlighet att dels använda de tjänster som de har, dels att för dem att utveckla tjänster specifikt för den här sektorns behov. Jag förstår att det inte kommer att lösa Västra Götalandsregionens behov primärt, men det är ändå ett viktigt steg framåt när det gäller lagringsfrågorna. Och om vi får till en bra modell för lagring på central nivå, så kommer ju det också att kunna uppfattas som en standardiserande kraft, att det är så här man gör. Liksom. Om vi gör på samma sätt så är vi nog på den säkra sidan. Och det är ganska långt gångna diskussioner med SUNET, och de är väldigt positiva. Och sen står det forskningssamverkan där, och då tänker jag på två saker egentligen. Och det ena är att vi även har skrivit under ett papper med KTH, men det heter inte Memorandum of Understanding, va? Det heter ett Letter of Intent har vi skrivit med KTH i Stockholm. Och KTH vill bygga upp en miljö för IT-behandling av kulturarvsdata, kan man säga. Där de hoppas kunna tillsätta en professur så småningom och sätta doktorander på att göra saker så att det kan bli som en produktiv akademisk miljö kring de här liksom det som överlappar mellan den rent humanistiska forskningen och den rent datalogiska forskningen, och i de här gemensamma intressena i mitten då. Och vi deltar i någonting som heter Sweclarin, som drivs från språkbanken på universitetet här i Göteborg. Och som handlar om att göra språkteknologiska verktyg tillgängliga och lättanvända för humanistiska och samhällsvetenskapliga forskare. Och vår uppgift är att se till att de får tillgång till texter och ljud, röstinspelningar från kulturarvsområdet som de kan processa på ett sätt som bara språkteknologer kan ännu. Men det kommer att bli lättare, och sen kan ni använda deras verktyg allihopa. Och det känns väldigt lovande. Det här är satsat på från Vetenskapsrådet också. Jag tror 50 miljoner på 5 år. Och vi är då en liten pusselbit i det konsortium som ska driva det arbetet vidare. Och så ska vi skriva en slutrapport till regeringen då, och den ska innehålla förslag på en högkvalitativ och kostnadseffektiv informationsförsörjning för kulturarvsområdet och ansvarsfördelning och andra bra förslag. Liksom. Och den håller vi på att packa nu då. Och om ni har några särskilda synpunkter på vad som borde packas i det paketet, så är ju det välkommet såklart. För att vi är inte riktigt färdigtänkta i alla delar, och vi har framförallt inte skrivit själva rapporten, så att alla våra kloka tankar är inte heller fångade i rapporten ännu. Och sen får man väl säga då att när
när vi avslutar vår period så är ju det lite som att det har gått ett år igen då, så börjar det bli liksom dra ihop sig till nyår igen. Och då får man liksom fira det som man har gjort och så får man se framtiden an med tillförsikt. Men man vet ju inte vad som ska hända. Ingen vet det. Jag har ingen information som jag inte har delat med er om vår framtid, utan ingen vet. Utan vi får se helt enkelt. Frågor på det?